Jag älskar havet. Det lever. Liv i varje droppe. Ger doft och smak i livet. I köket, i magen. Tusentals yrkesfiskare har redan förändrat sin vardag och fiskar med omtanke om havens framtid. Nu är det vår tur. Vi som köper, äter, njuter. Det finns ingen genväg för att bevara haven levande. Välj alltid blå fisk.